Nej men gud. Shit. Min morgonröst. Jag pratar lite med er här. Först, min röst är skitkonstig för att jag är typ sjuk. Jag hostar sådär. Men jag kan inte skippa den här skoldagen för jag ska åka och färga mitt hår. Det är därför jag vloggar lite idag också. Men nu använder jag bara H&M's puder med två Real Techniques borstar. De där två. Och ja, det är därför jag vloggar idag. För att jag ska åka och färga mitt hår. Efter skolan. Ja. Och det ska bli jättekul för jag färgade mitt hår. Och det blev så här lite gult, så här jätteljust. Nu ska jag försöka få tillbaka till en bra färg istället. Så nu ska jag försöka få den till den ljusa som jag ville ha. För det här blev inte bra. Så det är därför jag ska gå ner till Hudins idag. Ja. Så, jag ska träffa min mamma och sen är det bara att gå ner dit. Så vi hörs väl sen. Vad fult när det är slut. Nej men det är faktiskt jag lärt dig, det finns lite kvar så. Nu hoppar vi in i bilen. Nu sitter vi i bilen. Och jag ska till skolan. Och klockan är 7.35 och jag börjar 10. Jag åkte lite tidigare. Men... Nu står jag vid vad gör det här? Hemkunskapssalen. Men Filippa vill vara med. Det är på YouTube. Ja. Det här är min bästa lärare som är ny här på våran skola. Mm. Ja, och hon ska ha hemkunskap och jag börjar lite senare så jag ägnar mig hit. Ja. Ja, och här är två av mina kompisar, Noah och Ellen. Och sen så har vi redan sett Filippa. Mm. Oj, tänk om någon ser den här och jag bara... Vi jobbar inte ett shit. Han är lärare. Vi ska ha mentorstid snart. Ja. Mm. Alltså tänk om typ Dylan kommer se den här. För han kommer bara, oh my god, som typ, ja. Vi syns sen. Nu har jag äntligen slutat och träffat min mamma. Vi ska in och färga mitt hår snart. Om typ 40 minuter, men först ska vi in och typ fika, jag vet inte. Så nu ska jag färga håret när som helst. Jag ska få första gula typ.
nu har jag fixat mitt hår. Och det ser typ ut så här. Jag kan visa mer där ute för nu är det så dåligt ljus här. Men det blev mycket ljusare och mycket finare. Alltså naturligt typ med slingor. Inte den här gula färgen jag hade innan. Så. Innan min mobil dör tänkte jag bara säga att mitt hår blev så här. Ljust. Alltså väldigt, väldigt, väldigt ljust. Och jag kände mig mer som mig själv. Nu när det är så ljust. Så. Då är jag hemma. Och på där jag färgar mitt hår. Så använder de ett silverschampo som ska göra så att det gula går bort lite mer. Så vi köpte ett sånt. Och min färgning på 1000 igen. Och det här schampot, silverschampot kostade 200. Och det är bara ett silverschampo från Maria Nilla. Som jag ska använda efter vart tredje tvätt. Och det är sånt där lila. Och jag är typ sjuk så. Ja. Men vad jag tänkte säga var att jag fick köpa ett sånt här också. Alltså just nu vet jag inte vad jag ska göra för jag är så jävla tråkigt. Alltså jag har ingen aning för utegångsförbud. Och jag vill inte säga varför typ alla vet. Men inte på YouTube så. Ja. Men jag tänkte avsluta den här vloggen här. För att annars kommer det inte komma upp i rätt tid. Och ja. Hoppas ni gillar den. Och förlåt för att det blev ett annat ljud i sista gången jag spelade i musiken. Men jag hittade inte rätt låt igen. För att jag hittade inte rätt låt igen. Så jag var tvungen att ta en annan som var lyrics. Och då blev det ett annat ljud. För den var liksom inspelad från en annan grej när man gör lyrics. Så förlåt för det. Vi syns nästa video. Hej då!